Ja. Nu har jag pressat citronjuice. Yes. Som är lite AO när man blandar drinken, tycker jag, att det är färskt. Ja. Så behöver man inte pressa precis nu innan, men pressa innan kanske man ska blanda hemma. Förbereda. Mm-hmm. Is. Folk brukar fråga så här, vad ska jag tänka på när jag ska ha hemmafest med några drinkar? Så brukar jag säga att is är A och O. Man behöver inte ha sån här is, men man behöver ha is. Och det kan man förbereda dagar innan och frysa själv, eller det finns jättebra is att köpa också. Men jag tycker att mycket is, det värsta som finns, är när man står på festen och man dricker en halv ljummen gin och tonic. Sen tycker jag att det är viktigt när man blandar drinkar att man mäter. Det är väldigt svårt att hälla rätt på frihand. Drinken som jag blandar nu heter Have a Heart och innehåller citron, grenadin som är ett granatäpplesocker, punch och gin. Det här är faktiskt en gammal klassisk drink.